det verkar drägglas och slämmas mer än vanligt i skidspåren i OS i Peking den här omgången. Och det här fenomenet, när det är något som när man väl har fått syn på det, så är det svårt att sluta stirra. Eller hur, Jenny? Man blir så fascinerad. Ja, så är det verkligen. De kan vara ju gigantiska, de här iskokorna som hänger kring munnen. Är det så att det slämmas mer under detta OS än vad vi är vana vid tidigare? Ja, det skulle jag påstå att det är. Är det bra? Ja, nej, alltså, det är klart att det är det också en ansträngning att göra sig av med det här sega slemmet. Och då är det lättare att låta det bara rinna ut, och så sparar man energi till spurten. Blir det inte vindmotstånd? Jo, och ska du då spotta 100 gånger så kommer det att kosta energi. Och då är det lättare att det bara rinner ut. Det håller vi med om. Tack så mycket, Pigen, för att du kunde reda ut det här, den här dräggelfrågan för oss. Det var skönt, då fick vi svar. Ja, verkligen. Ja, gud, så vi har funderat. Ja. Ja, det fanns en slemstrategi.